I december kommer Sir Elton John att inta Friends Arena. På måndag släpps biljetterna. Och inför finalen av Melodifestivalen finns det bara ett som är säkert. Sverige, vi kommer att få en vinnare. Hej! Ja, nu är det klart att Elton John kommer till vår nationalarena den 13 december. En kvarts miljard album har karln sålt. Och ett av de mest omtyckta och populära albumen är Goodbye Yellow Brick Road som kom 1973. Det är alltså 40 år sedan och för att fira detta jubileum går turnén under samma namn. Ja, det kommer bli en magisk allsångskonsert, det kan jag föreställa mig. Över 50 listetter har han skrivit och dessutom är han ju en stor vän av spektakulära scenshower. Så missa nu inte Elton John, biljetterna släpps måndag den 11 mars klockan 9. Och vi håller oss kvar vid nationalarenan, för nu är det ju äntligen dags för finalen av Melodifestivalen 2013. På Friends Arena kommer man köra två genrep inför publik och sen tv-sända finalen med nära 27 000 personer på läktarna och en tv-publik på precis där 4 miljoner. Ja, det är som om det inte finns en mer intressant fråga just nu än vem som ska vinna Melodifestivalen 2013. Om man tittar på vilka som har gått vidare så verkar det ju vara väldigt unga som röstar. Så att förmodligen blir det någon av Anton, Robin eller Ulrik skulle jag gissa på. Ja, men det kanske är någon av dem där senaste då. David och Robin och Ulrik. Kanske Ulrik tror jag nog. Vad har du för favorit? Anton Ewald. Jag tror det blir David Lindgren. Robin och Ulrik Munter också. Några av mina favoriter. Och om du får gissa vem som vinner? Sean Banan. Sean Banan är bara rolig faktiskt. Han, ja, alltså det är ingen, refrängen är bra men resten är ganska dålig. Sean Banan? Nej. Vad tycker du om de här då? Ja, de tycker jag om. Ja. Tycker du om dem? Ja, de tycker jag. Då gillar jag Louise då. Johio. Jag måste säga, min största beundran. Och han går så sin egen väg, det är starkt. Jag håller på honom. Jag lyssnade på hans låt igår. Okej, vad tycker du om den? Jag gillade inte den. Inte alls? Nej, alltså. Han är duktig och duktiga producenter som har skrivit låten, men jag tycker... Det fastnar inte med. Nu ska jag faktiskt lyssna vidare lite på slaget här, så att, nu kör vi. Ja, 2549 bidrag skickades in från början och på lördag kväll har vi en vinnare. Ha nu en riktigt rolig helg, så kör vi!